Vi fortsätter och eh, vi kommer fram till att köta eh, lite mer om läsbarhet i Wordpress. Och eh, inte bara i Wordpress, vi kommer att prata lite grann om läsbarhet på det stora hela och eh, lite grann om vad just läsbarhet handlar om. Sådär, läsbarhet. Läsbarhet innebär så mycket mer än att skriva så att en femteklassare kan läsa det. Visst är det en viktig punkt att hålla ett korrekt språk och sådär men läsbarhet handlar om så mycket mer än bara det faktiskt. När du skriver och nu kommer det handla lite grann om ren, ren copy här helt enkelt. En liten grundinkörsport i alla fall till Ren copy. Och eh, när du skriver saker och ting, använd en aktiv attityd eller använd en positiv attityd när du skriver saker och ting. Det kommer att göra att upplevelsen som du ger den som läser det här blir klart bättre. Eh, till exempel, Genève är inte en så stor stad. Vi kan ju skriva exakt samma sak genom att säga Konen är en liten stad. Det gröna här är ju det som är så att säga bra och det röda det som är dåligt men det har ni säkerligen grubblat ut. Det gröna exemplet här använder en aktiv och positiv attityd när man skriver det. Det röda gör det inte. Jag tar ett nytt exempel. Jag gillar inte kylan. Det kan ju såklart vara någonting som man vill skriva om, om man vill poängtera att man inte gillar kyla. Då sätter vi helt enkelt kyla i fokuset och det vi kanske vill säga genom att använda oss av en lite mer aktiv, en lite mer positiv syn. Så istället för att säga jag gillar inte kylan så kan vi säga jag gillar värmen. Nytt exempel. Wordpress kostar inte en massa pengar. Eller rättare sagt. Där har jag skrivit tokigt. Sorry för det. Wordpress kostar inte en massa pengar. Så kan vi skriva för att, för att uttrycka det. Det är ett sätt. Och det är klart bättre det mer aktiva och positiva sättet att säga samma sak på är naturligtvis Wordpress är överkomligt i pris. Det säger ingenting om att det ena är gratis eller kostar 10 kronor eller så där. Vi har inte blandat in kronor. Men i det gröna fallet så har vi en aktiv och positiv attityd när vi skriver saker och ting. Och Det ska vi försöka sträva efter helt enkelt. En del av läsbarheten handlar just om att berätta om hur saker är. Inte om hur de inte är. Om ni förstår skillnaden däremellan. Att ha en aktiv och positiv attityd i det man skriver är jätteviktigt för att behålla intresset och det vi vill få ut helt enkelt. Äh, ännu mer saker som har med läsbarhet att göra. Whitespace är en väldigt bra sak. White space är det som vi kallar ytor på skärmen där vi inte har något. En white space måste nödvändigtvis inte vara just vit. Men white space är ytor som vi helt enkelt inte använder oss av. White space är jätteviktigt för white space ger luft åt resten. Mycket white space innebär helt enkelt att vi ger utrymmet till viktigare saker på skärmen. Skärmen är ju si och så stor och det kommer aldrig att ändra sig. Och Med hjälp av white space så kan vi då Ge fokus åt de viktigare sakerna genom att använda oss av helt enkelt whitespace. Eh, whitespace handlar ju dessutom om inte bara vilka ytor som, ska vi, som vi vill designmässigt lämna tomma. Whitespace Space innehåller ju dessutom en del andra saker. Marginaler mellan rubriker, marginaler mellan punkter i listor. Hur mycket padding som vi vill ha ovanför en rubrik och under en rubrik. Hur mycket padding som vi vill ha runt bilder och så vidare. Allt det här har också med whitespace att göra. Så white är definitivt inte outnyttjat utrymme på något som helst sätt. White Space är ett mycket kraftfullt verktyg skulle jag vilja säga. Som ger dig möjligheten att sätta fokus på de sakerna som du vill sätta fokus på. Typografi Typografi på webben är extremt viktigt. Typografi på tidningar är även den viktig typografi överhuvudtaget är ett väldigt viktigt koncept. Jag brukar säga att bra typografi är som ny färg på väggarna där hemma. Så att välja ett bra typsnitt behöver inte kosta mycket pengar. Väldigt många väldigt bra typsnitt kostar till och med ingenting alls. Det finns dessutom typsnitt som är väldigt bra som till och med är helt fria att använda sig av. Så på samma sätt som du lägger tid på informationen du vill ha fram, lägg även tid på typografin som du använder dig av. Typografi är väldigt billigt, typografi är väldigt lätt. och Du kan med ganska enkla medel, exempelvis så har Google Fonts på sin sida en, en test där du kan se hur olika typsnitt funkar med varandra. Det finns många andra sidor på internet där du kan matcha helt sonika hur rubriktypsnitt och löptexttypsnitt funkar ihop. Vissa kombinationer fungerar bra och vissa fungerar inte riktigt lika bra. Du kan, det finns topplistor till och med där du kan se vilken typ av rubriktext eller vilken typ av rubriktypografi som funkar med vilken typ av löptexttypografi. Så Typografin är viktig så lägg tid på att få en bra typografi helt enkelt. Enklaste sättet att använda sig av bättre typografi än det man kan tänka sig finns i standardutbildet är att använda någon av alla dessa onlinetjänster som finns för att hjälpa dig med typografi. Det finns gratis online-tjänster som kan hjälpa dig att välja bra kombinationer av typografi. Och Det finns andra webbtjänster som kan hjälpa dig med att leverera fonter precis när du behöver dem. Några ord om de här online-tjänsterna onlinetjänsterna. Många av online-tjänsterna är gratis och Många av online-tjänsterna betalar du ingenting till. Sedan finns det online-tjänster där man betalar en oftast ganska liten summa pengar för att kunna använda sig av den här tjänstens typsnitt. Man skriver lite i headen och sen så kan du helt enkelt använda ditt nya typsnitt. Så att, in, att, att få typsnittet på din sida att bli bra det är ett ganska billigt och väldigt överkomligt sätt att göra att det helt enkelt ser bättre ut. Om vi tar ett eh, litet exempel på det där. Google-fonterna är ett sånt exempel där vi kan eh, gratis, det kostar ingenting, välja ett mycket stort urval av just typsnitt. Vi kan söka typsnitt, vi behöver inte nödvändigtvis ta de som ligger längst upp i listan. Vi kan söka ut typsnitt som kanske ska funka som seriftypsnitt eller sans seriftypsnitt eller lite mer åt det skojiga hållet eller vad vi nu vill ha. Vi kan skriva in en text som vi vill ha och se hur den texten ser ut. Så Fonds.google.com är en av mina personliga absoluta favoriter vad det gäller att hitta just bra typsnitt till ett överkomligt pris helt enkelt. Ett annat bra ställe att hitta fonter på är eh, Adobes TypeKit. Adobes TypeKit innehåller även den massvis med olika fonter som du kan använda dig av. Vidare. Så har vi Font Squirrel. Jag hatar att uttala det här ordet. Ursäkta mig om jag uttalar det helt fel, Men Font Squirrel. Jag ska inte säga det ordet igen. På den där sidan som ni ser framför er. På den där sidan. Där kan vi minsann hitta fonter och eh, där kan vi... <kör> det finns många fonter som är gratis på den här sidan. Många fonter som är fria till och med på den här sidan. Och eh, dessutom så finns det en del fonter som vi betalar lite pengar för att kunna använda. Så den där sidan som jag föredrar att inte uttala igen. Den där sidan är en av många ställen på nätet där vi helt enkelt kan Hitta bra fonter. Sådär. <tryck> Det var lite grann om läsbarhet och lite grann om fonter här på slutet också. Fonter ger dig i många fall en betydligt bättre läsbarhet. Fonter är ett hjälpmedel du kan använda dig av. Dels för att sätta bättre färg och form på din webbsida. Det blir som att måla om där hemma. Så fonter är jätteviktigt att använda sig av. Att använda fonter och sådär handlar ju väldigt mycket om vad du ska använda den till. <hör> om du har en webbsida med mycket textinformation på, det vill säga folk kommer till en webbsida för att läsa mycket text. Då I sådana fall så behöver du lägga mycket energi på just att hitta ett typsnitt som är lätt att läsa. Om du söker ett typsnitt som ska locka till sig någonting. Eh, extra pris på den där eh, vattenspridaren eller vad det nu må vara på någonting. Om det är det du är ute efter, ja, i sådana fall behöver du lägga tid på att hitta en font som gör att den verkligen drar ögonen till sig. Vad du än ska använda ditt typsnitt till så gör det medvetet och lägg energi på att hitta det som passar precis bäst för den situation som du är i. Okej, det var lite grann om läsbarhet och eh, fonter och sånt där. Tack så länge.